så mycket. Har du dieten? Behöver man det för den här? Ja. Varsågod. Här är bara bajs. Jag måste ha pengar på dieten och offa. Har du det? Ja. Jag tycker jag så åker jag. Kom då. Hejdå. Okej. Okay. Ha en trevlig åktur. Kom då. Ha en trevlig åktur. Då ska vi ha stockisdagen. Hej stockisdagen. Stockisdagen. Nästa hit, den blir jätte.